Välkomna till Europaparlamentet i Bryssel. Idag har vi en alldeles speciell eftermiddag när vi ska få frågor från Högerlidsskolan i Mariestad. Och ganska många, eller i varje fall flera pojkar, har skickat frågor till oss, och det har fröken Gunilla hjälpt till med. Och de här frågorna, de kommer nu att ställas utav två av mina medarbetare, Martin och Olof. Jag måste berätta för er att fröken Gunillas son heter just Martin. Och han har också gått i Högerlidsskolan, fast det är väl mer än några få år sedan. Ja, några år sedan. Ja. Och då undrar ni varifrån, vilken skola kommer Olof ifrån? Och han har gått på Flitiga Lisa-skolan i Mariestad. De här två pojkarna, ja, pojkar och pojkar, men de är ju mycket yngre än vad jag är, för jag är 75 år. Och det har de ju långt på sig för att hinna ifatt. De ska ställa era frågor, och vi tycker det är jätteroligt att ni har velat skriva ner de här frågorna. Och vi ska nu, jag ska försöka svara så gott jag kan. Och jag heter Alf, och jag är född i Tidan. Så vi är bara västgötar, ni som ställer frågorna och vi som står här. Nu, Martin, får du ställa första frågan. Ja, och då är det Viktor som ställer första frågan. Och den lyder så här: hur ofta är det val till EU? Val är det var femte år. Och det är faktiskt val just i år. Den 25 maj, det är inte långt dit, så är det val till Europaparlamentet, alltså vart femte år. Om vi tar val till Sveriges riksdag eller till Mariestads kommun, då är det val vart fjärde år, men här är det vart femte år. Och då är det val i hur många länder, undrar Viktor här också. Nämligen då, hur många länder är det val i? Hur många länder finns här i EU? Det är 28 länder. 28 länder som är med i EU. Och Sverige är ju då med, som ni vet. Och det land som kom med senast, det är Kroatien. Jag säger senast, för jag tror ju att det blir fler länder som kommer med så småningom i EU. Och vi försöker samsas och lyssna på varandra och förstå varandra och komma överens. Och det är en mycket bra idé det här, att lyssna på varandra och försöka komma överens. 28 länder är vi. Då är det några funderingar ifrån Hugo här. Och det är tre stycken, och jag tänkte jag börja med den första funderingen. Och det är: varför är inte alla länder i Europa med i EU? Ja, jag tror ju att fler länder kommer med så småningom. Från början var det ju få, och sen blev det fler, och nu är vi 28. Sen finns det väl en del länder som tycker att de är så duktiga så de behöver inte vara med. Ett sånt litet land är ju Island. Island var ju nästan framme vid tröskeln att komma in, men sen kom man inte in. Norge är ju heller inte med. Men Norge är nästan med. Ja, jag tycker man kan säga att Norge är med, men de får inte vara med och fatta besluten. Jag tycker att norrmännen borde gå med. Ja, det finns andra länder också. Schweiz är ju inte med, men de flesta länder är ju med. Ja, Hugo fortsätter att fundera här, och han undrar: ja, Hugo har hört att en del länder är rädda att deras naturtillgångar ska drabbas av hårdare regler. Tror du att det stämmer? Jag undrar om inte det är Norge som Hugo tänker på. De har ju en massa olja, och den vill de förstås behålla själva. Ja, jag vet inte om det är så att det är deras naturtillgångar, men kanske. Och det är väl så att var och en håller på sitt och håller om sitt och vill inte dela med sig för mycket. Men vi är så beroende av varandra i Europa, så förr eller senare så kommer Norge att vara med, och det tror jag vore klokt. Så har vi en sista undran här ifrån Hugo, och den passar väldigt bra faktiskt, för den handlar om skillnaden mellan att vara i riksdagen och Europaparlamentet. Och du har ju erfarenhet ifrån båda. Det kan man säga. Men ni får inte säga det jag säger nu.
För det tycker de inte om, riksdagsledamöterna. Men det är mycket roligare att vara i Europaparlamentet än i riksdagen. Och det beror ju på att här möter man ju då representanter för 28 länder. Ja, 27. Vi är ju ett land själva. Och man får höra många idéer och många åsikter och många traditioner från andra länder. Så det är spännande. Men det är ju roligt att vara i riksdagen också, är bäst jag lägger till. Då har vi nästa uppsättning frågor, och det kommer från en elev som heter Linus. Och han undrar till att börja med här, hur många svenska parlamentariker som finns här i parlamentet där vi befinner oss nu? Ja, det är 20 stycken, så det är inte så många. 20 stycken, för Sverige är ju ett litet land. De stora länderna har ju många fler. Till exempel Tyskland och Frankrike och Polen och Storbritannien. Men 9 miljoner svenskar får utse, ja, alla får väl inte rösta, men landet Sverige har ju 9 miljoner och vi får utse 20 stycken. Ett så litet land som Malta får utse 5 stycken, för det får aldrig vara mindre än eller färre än 5 stycken från ett land. Tyskland vet jag inte hur många de får utse, det vet kanske du, Martin. Ja, 99 tror jag de har. 99, ja. Det är många, men det är ett stort land också. Mm. Och Linus har ännu en fråga som rör något lite mer tekniskt, och det är om hur vi tänker, eller hur ni tänker som parlamentariker när ni... Vi är med och tänker. Ja, vi är med och tänker, ibland. hur vi tänker när vi ska ta upp viktiga ämnen som exempelvis bilars koldioxidutsläpp. Varför, vi kan väl ställa frågan, varför håller vi på med sånt här i Bryssel? Det är ju väldigt bra om alla tycker lika i det avseendet. För om man köper en bil i Mariestad så kör man ju kanske till Tyskland eller till Danmark eller till Österrike eller vad det nu än kan vara. Och då, eller de kommer därifrån och turister åker till Sverige, så är det ju bra om man har samma bestämmelser. Och bestämmelserna ska ju vara att vi måste ha mindre och mindre utsläpp i vår natur också av koldioxid. Och då försöker man ju på alla sätt att säga att ni får inte släppa ut mer än si och så mycket från era bilar. Då får ni köpa en annan bil med en motor som inte tar så mycket med bensin. Eller ett avgassystem som tar hand om de här utsläppen. Vi försöker jobba mycket tillsammans i sådana frågor. För vi är ju över alla gränser numera. Och hans sista fråga lyder, om det är så att ni får läsa på mycket innan olika beslut ska tas. Ja, det får vi göra. Ja. Och det får mina medarbetare göra. Det får Martin och Olof göra. Och sen får de berätta för mig, nu är det si och så. Och vi tycker du ska rösta si eller så. Eller ställa upp för det eller detta. Så jag har medarbetare. Vi har en medarbetare till som inte är med här. En flicka som heter Sofia. Och sen har vi en som är praktikant som heter Emily. Alla vi tillsammans försöker läsa på och förstå och begripa. Men det är inte lätt att hinna med allt, för det är väldigt mycket papper som passerar och går förbi oss. Då har vi en fråga här från Edvard. Och han har funderat en del på det här med att det är supervalår i år. Så han frågar, varför ska man rösta? Och är det viktigt? Ja, det är viktigt, Edvard, att rösta. Därför att det är något väldigt fint att få rösta. Alla länder i världen har det inte så att man får rösta. Utan det finns någon diktator som bestämmer. Och sen får de acceptera vad diktatorn tycker och tänker. Men vi får rösta. Och vi ska se det som något väldigt fint och positivt. Att få vara med och bestämma. Och vi är EU-medborgare allihop. Jag bor i Gränna. Om man bor i Gränna eller Mariestad eller var man än bor, så är man med i EU. Och då ska man vara med och påverka så mycket man kan och så mycket man får. Rösta, det ska man absolut göra. Bestämmer för det i fröken Gunillas klass. Att när ni får rösta så ska ni verkligen också gå och rösta. Så... Edvard fortsätter med en fråga till här. Du sa ju förut att ni var representanter från 28 länder här. Och då undrar Edvard, hur förstår ni varandra? För att du kan väl inte alla språk, eller?
Verkligen inte. Men vi har tolkar som översätter. Så jag kan stå här och tala svenska nästan överallt och så översätts det till engelska och tyska och franska och spanska och alla möjliga språk, höll jag på att säga, som jag absolut inte kan ett ord om. Det översätts till finska och slovenska och kroatiska och allt vad det nu är. Men det är klart, man bör ju kunna ta sig fram med engelska, och jag är säker på att ni lär er engelska också i Högeliskolan. Så ni kan gå långt, ni kan bli EU-parlamentariker. Då undrar en kille som heter Jakob, undrar om det är så att det finns särskilda EU-partier eller om det är samma partier som hemma i Sverige. Det finns 7 partigrupper, men i varje partigrupp finns det många olika partier. Om det nu är ifrån olika länder. Så hur många politiska partier som finns här representerade, det vet jag inte. Men det finns 7 partigrupper och så finns det en grupp för de som inte är med i någon partigrupp. Men vi försöker samsas, och själv är jag då med i en grupp som heter European People's Party Christian Democrats. EPP brukar man säga. Och det är den största gruppen. Hur många är vi? 274. Men det finns alltså 7 grupper. Det är då EPP, det är socialdemokrater, det är liberaler och det är de gröna och kommunister och allt vad det är. Mm. Och då, Jakobs följdfråga handlade just om det, hur många olika partier som är det totalt. Men jag vet inte, men om du skulle gissa, hur många partier är det totalt som röstas in som sen hamnar i de här grupperna? 50 kanske? Ja. Någonting sånt, så det är många partier, men det är ju 28 länder. Ska vi gå över till Pontus fundering här? Och den här Pontus, han verkar följa nyheterna ganska bra, för han ställer en fråga om någonting som vi ska rösta om, eller som du ska rösta om nästa vecka. Och det handlar om tobakslag. Tror ni att en ny tobakslag kan bli så man slipper se rökare på gatorna? Ja, jag vet inte det. Jag vågar inte tycka. Det hade ju varit skönt att slippa och gå andas in de här farliga ångorna. Men här är ju väldigt många ungdomar i Belgien, i Bryssel, som röker. Många som jobbar här, de får inte röka i lokalerna. Men när man ska gå in här så måste man gå igenom nästan ett moln där rökarna då står. Det är ju mycket som är förbjudet. När jag började i politiken för många år sedan, då rökte man på sammanträdena. Man satt i en dimma där någon rökte cigarr och någon annan pipa och någon tredje cigarett. Som väl är det förbjudet. Men mycket mer kan göras, och nu får jag säga, bryr inte om att börja röka, för det är det dummaste man kan göra. Ja, det är dummaste, men det är väldigt dumt i alla fall. Och så fortsätter Pontus under här. Brukar ni, alltså parlamentariker, träffa andra som presidenter och kungar från andra länder utanför EU, eller kanske till och med Obama? Nej, Obama har väl inte varit här vad jag kan minnas, men väldigt många presidenter kommer hit och väldigt många, som det heter, statsöverhuvuden kommer hit. Och så har vi frågat dem om vi har några frågor och träffat dem, så det är roligt att vara här. Men kungar är det ju inte så många. Jag tror inte att Sveriges kung har varit här någon gång, men kronprinsessan har väl varit här, tror jag. Och kanske någon mer ifrån kungahuset. Men det är många som finns runt om i världen som tittar in här och besöker oss. Så det är roligt att träffa dem. Och så en sista fundering från Pontus som är som följer. Brukar ni gå på gym här i Bryssel? Ja, det var ju en känslig fråga. Inte jag. Jag vet. Jag tror att det finns ett gym här. Men jag vet ju att Martin går till gym här. Och jag vet att Olof sparkar fotboll. Och så själv försöker jag promenera lite på trottoarerna. Men det är ju dumt. Men ja, det skulle vi ju göra. Alla går på gym. Men jag får nog erkänna att jag är dålig på det. Ja, då får vi be att tacka Alf för de här kloka svaren, och vi får även tacka eleverna på Högelidsskolan i Mariestad som har tagit sig tid och skrivit de här mycket fina frågorna. Och
Vi hoppas att ni glöm följer. Glöm inte att tacka fröken Gunilla. Mamma. Fröken Gunilla. Det har varit som en mor för mig. Och vi hoppas att ni, alla som tittar på det här, kommer följa Alf på Facebook och Twitter. Och nu är det valrörelse. Lars Adaktusson kommer vara efterträdare i Alf. Ja. Så honom kommer ni kunna följa på nyheterna och på alla valdebatter. Så tack för idag. Och nu får ni gå ut och ta en klingsglass i Mariestad. Hej då. Tack för att ni var med. Hej då.